Halloj, tänker jag köra en. Jag försöker låsa upp adjustable stock här på min tar. Så här ser klassen ut just nu och ska vi se om inte jag... Nej, det behövs level 7 så behöver vi gå hela matchen här nu då. Och de förra matcherna har varit riktiga sömnpiller. Först så vann vi för lätt, sen spelade jag med ett lag och teammates som gjorde ingenting. Så det var ganska jämn match faktiskt, för de andra körde bara sniper och tack insert, sniper, tack insert. Det var väldigt tråkigt, man blir buskillad hela tiden och själv på flaggan givetvis. Och står det fyra snipers varje gång man ställer sig någonstans. Och de försvinner ju inte, man skjuter bort dem och de kommer upp igen där. Det är ju så, bara för att jag pratar om det i mina kompetens och råkar ut för det. Det är verkligen det. Kryckornas krycka tycker jag om hos folk. Och jag önskar verkligen att de tog bort den skiten, det gör det. Men jag bryr mig inte så mycket för att för det mesta så spelar jag League Play och då finns inget sånt fianteri. Försöker träffa de här människorna, men de står till still. Whoop! Nej, där drog jag. Och inte en polare i sikte. Det var så onödigt där. Det var massa kompisar där. Jag hade inte behövt dö, men... Jag sticker upp här och kollar om lite... Oj, fick en dubbel här. Det var inte med meningen. Det var inte med meningen. Så du märker, den är lite av en beast, tar den här och... I like it a lot, men jag behöver den här goa adjustable stock då. Tar jag en... Så lägger vi upp en i köket också ifall de ska kvar där. Ja, jag tror det. Nej, kunde han inte dött där. Det är i och för sig en Scorpion med laser sight. Nu såg jag inte om han aim down sight eller hipfire, men rent så. Jag borde ju faktiskt inte, eftersom jag började skjuta så pass sent på honom, så borde jag inte ha vunnit den gunfighten. Så det var fair and square tycker jag. Ingen fara. Vad fan är det någon bakom mig? Nej! Så ni märker här så körde jag flakjacket som permon lock då. Jag är med på C här. Jag gillar inte att få så här låg score per minut. Förra matchen var ju horrible på det sättet. En assist, I'll take it. Springa ner vid blå bil. Ja, det gör han. Nej, hur kan han vinna det här? Oj. Jag tror jag valt fel. Oj. Han var lite laggig också, såg jag. Fan vad han warpade fram och tillbaks. Så... jag tar A här. Den är ju helt gratis. Gratis 200 poäng. Don't mind if I do. Jag behöver poäng. Jag har inte så mycket. Så. En teammate var smart nog att hoppa på flaggan där med mig. Det är viktiga grejer. Speciellt att köra med hardline. Då är 200 poäng en... mycket alltså. Tar vi och kollar. Whoop! Jag ska get the fuck out. Jag såg allt som var här i krokarna. När jag skymtade. Ja. Lightning strike inbound.
Nu är de på B. Nej, ja, då tar jag C. Jag vill gärna ha score. I like that score. And I cannot lie. Han går loss där nu. Jag fick ett skott på honom i alla fall. Ah! Åh! Vart ska jag dra den då? Kom igen nu! Två pers, ja ja. Det var mycket action i alla fall, även om det var inte så mycket score. Går vi, springer vi ner och tar B igen här. Så jag kör nästan aldrig min granat, så jag är så glad över det att jag kör med det här. Så jag... Wow! Vad nära det var. Ska jag dra en sån? Träffar ingenting, jag vet inte. Jag kör aldrig med granat, så jag har inga nailspots heller. Woo! Tar vi upp en sån. Han kom tillbaks, det ska man inte göra. Pushar vi ner i gången här. Nej, det gör vi inte alls det. Aj, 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 nu behöver jag ett vapen här. Dra en på zigzag också. Där ja, där gillar de att stå snipersarna. Jag ser om jag kan ta ett vapen här någonstans. Nej, det kunde jag inte. Jag gick och blev quickscopare istället. Men det gör inget. Tar vi C här. Ja, vänta. Nej, ja fan också. Sticker upp här och campar i... Nej men, vad fan, precis. Vem kan fan gör så? Ja. Det är klart att den som ser den gör så. Yeah! Taren! Då har vi en jävla tjocka blängare uppe i deras spån här. Gå ut i cut-offen och kolla om det finns... Oh, där har vi en trevlig visa till här. Concussion assist. Så ja. Ah, den strafar ju ingenting utan stock. Och där fick jag den jaget, är det. Tar vi smäll lite folk innan. Kom igen. Jajamän, där fick jag en kill i alla fall. Okej, det blev la... Eftersom det inte blev full tid så blev det ganska bra score ändå. Ska man ta en till match nu med stock för att visa verkligen hur bra det är? Solid execution. Good job. Vad ska man köra för attachments då?
Och nu när jag sitter och säger så här, kan man med och säga nej, jag kör ingen till. Nej, då får vi köra en match till här då. Puff, så jag kör med den. Iron Sighted. Eller ska man köra med? Ja, jag kör med ett Quick Draw IQ. Och så kör man med den så. Och B23an, den har vi inte låst. 19, vilken level är jag? 15, ja, jag är ju ganska snart då. En till på raid. Två gånger raid med Tar. Då får jag hoppas att vi kommer i motståndarlaget till det här X-Stick-Sängs här nu då. Så att det blir lite baskillandet från min sida. Scorestyrelsen är fortfarande crap rolla. Och jag vill inte slösa sådana unlock tokens. Jag har 14 att spara, vill spara. Men, eller spendera. Klockan är 1:45. Jag kan knappt prata här nu. Nej, det är därför jag kör just UAV och den lightningen. Bara för att ha snabba blipp blipp. Man behöver inte ens dra striken ibland. Men på domination är den check tycker jag. Nu ska vi se om det inte blir mer action här. Kan jag rusha ner dem lite mer nu då? Och jag kom tyvärr med i samma lag typ. Ah, no. Ja, jag ska kriga om kill. Sen nu ska det inte bara vara de som får massa... Oj, jag står i midden där. Vad de är på. Varför går de dit? Jag menar, det är lite fel håll där. What? Där är ju ändå hipfire med Taren mot en SMG. Det känns lite som att SMG bör vinna där. Vad jävla... Flankade. Kom igen nu. Jag chokar skottet så mycket där. Inte bra. Riktigt crappy faktiskt. Nej. Vet de här typen att... Han dog aldrig. Varför skulle jag skjuta på honom? Jag var alldeles för bråttom nu. Jag behöver ta det lugnt. Döda där. Assist där. Okej då. Det blir dominerad bara för att jag tar det för... Går för fort. Och där såg jag ett piss. För jag var typ stannad eller någonting. Blindad av någonting. Så går vi och... Tar ni hand om han på A då? Ja, det är bra teammates. Det ser bra ut. Hallå! Nej, fort. Nej, han inte. Han är... Det är han... Demolition... Vad heter han? Universal Soldier går han fram som Dolph Lundgren här med den här LMG:n och bara bu, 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 bu. Friendly Orbital visat som fusk. Behöver jag i och för sig. Behöver all fusk jag kan ta. Ta en UAV bara för det. Kappa över den här flaggan. Där är ju gött att ha en visat i och för sig, för då vet man exakt hur man kan ta den här. Det är ju sån fruktansvärd skillnad på fart när man kör med Decibelstock som ni märker kanske. B.
Behöver vi ta... Vad har jag tagit upp nu för jävla grunka här då? Då har vi å. Securing B. Securing Alpha. 2 is wheeled up over your position. Working sensor tasking. We're being dominated. Take those positions. Dominerade blir vi allting. Fattar att vi förlorar det här. Check your timeline. Åh! Jag blev fullkomligt ägd i baken där. Ugh, nu kan inte jag se någonting. Igen då. Ta det lugnt och stilla och se till att döda dem på skärmen innan man hoppar vidare. Oj, oj, oj. Ja, fan, det här är motstånd. Jag har haft visat uppe. Jag har gått bra med killsen. Det hjälper inte. Men det går väldigt mycket snabbare med Österbostock. Det är just därför man kör med det. Helt kritvitt killcam. Men det är, vi tar detta, för fan. Nu tar vi detta. Spännande. Nej, vad fan tog vi aldrig B? Åh, vad klantigt. Nu har vi visat dock. Oj. Eller C4. Ah, han vill inte gå här. Han... Du är lugnt. Du tar den. Kan kosta honom matchen än. Åh, oh, där såg han ju. Oh! Snipa concussion assist. Om vi fortfarande på B. B, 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 B. We lost B. Hostile UAV above. Hetsigt som fan är det här ju. Securing Bravo. Bravo secure. Dö! Vad hände? Men vad fan? Varför dör de inte för? Det är ju en tar detta. Oj, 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 vad de postade upp på B där. Och där fick han en god triple. That fell. Och på C också. Bara nazister, vad fan är det som händer egentligen? De drar ut allt de har här nu med allt vad låga taktiker heter. Medan jag har problem att döda folk verkligen. Oj vad laggar, oj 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 vad laggar, oj oj oj. Ah,
Tar vi och plockar upp ett nytt vapen här. Jag har verkligen svårt att få dö på folk. Där! Ja. Alltså, jag har träffat någon med den. Men förhoppningsvis så tar vi våra... Oj. Går vi och kollar. Nej, så sitter den där uppe. Fan också. Du, men som ni märker här, det var ganska mycket mer action när man väl fick adjustable stock på. Och kul igen match som vi tog över helt i slutet där. Ta en sista flagga bara för det känns gött att triplecappa dem i slutet där. Så de inte tror att de har haft någon chans. Och final kill också. Eller? Nej, det är många fler som... Så dödade efter mig. Det här blev en lite över 20 minuters session. Jag hoppas det är okej. Okay. Annars är det bara att pausa och hoppa. Och jag kanske ska skriva i ja, men jag kör en helt enkelt så att jag kallar filen så att med eller utan och med stock helt enkelt. Så vet ni vad. Ni vill, ja, så spolar ni fram 10 minuter helt enkelt. Det ser jag nu. Det är fint beslut. Jag får sluta tänka högt, det är för sent. Ni får det så gött. Hej då.